Hej och välkommen till Jonas spelsupport. Idag ska jag dela med mig av ett litet lifehack som kan vara praktiskt och kul att ta med sig. Dricker du som jag väldigt mycket kaffe på dagarna? Är du trött på att alltid behöva brygga nytt kaffe hela tiden? Ja, men jag är rädd att du kommer få fortsätta göra just det. Men du behöver faktiskt inte byta ut kaffet varenda gång. Så här, bara för att kaffet är blött, så behöver det inte betyda att det är dåligt. Vet ni något mer som är blött? Ja, just det, kaffe. Är du trött på att alltid behöva bjuda folk på kaffe när de är på besök hela tiden? Det är jag, för kaffe är ganska dyrt. Men jag har kommit på ett bra trick, och det är att när folk kommer på besök och frågar om det finns kaffe, då säger jag nej, jag har inget kaffe kvar hemma. Så då behöver man inte bjuda på någonting. Men om de ändå skulle få för sig att bara kolla i matskåpet om det finns något kaffe kvar, så har jag kommit på ett bra trick, att jag gömmer kaffet. Och då är det de som känner sig som idioter. Mm.